People coming. Bag. Non. Oui. Hande. Vadå hande? Ja. Är klar.
Vad har tagit det här huset? Va? Nej. Ik heb daar wel. Jag vill gärna ta kistan här uppe nu. Pinne. Det ligger minisar. Är det där huset? Där. Det ligger minisar där uppe. Vet jag. Typ tre. Jag la dem där. Jag bytte vapen. Ja, du hittar dem. Bra. Nej, förlåt. Skit i den markeringen. Oh. Kom. Wow, du har tagit 6 stycken. Jag tar 2. Du har dödat 6. Ja, men 8 av dem är assist.